Glöm inte de röda tunnorna efter, Alma. Från hela början, Alma. Inte så. Bra. Bra. Bra med gulan. Nu kan han bajsa. Tryck på honom, Alma. Nu kan han bajsa bra. Tryck på honom, Alma, för han ska bajsa bra. Ut i kanten, Alma. Och så tryck. Glöm inte det blå och vita efter. Bra. Blå och vita. Bra. Bra. Och så tunnorna. Bra, Alma. Nu blir det konstigt. Så, har du inte fått sån innan, Pinto? Har du varit med när man har fått priset?